Är du redo för din nästa utmaning eller? T-shirten, all! Du ska bara ha back på. Du ska vara halvnaken. No, oh. Halvnaken. Nej, halv. Fan alltså. Ja, vi är på väg till Norrland. Hallå, vad är det här för något? Det här är MKL Event AB. De ger det ut feta bussar alltså. Det syns som att du ska åka och typ råna någonting. Nice alltså! Det här är nice! Vi är på väg till Norrland som sagt. Vi tänkte faktiskt att, eller inte jag, utan min syster tänkte att jag skulle säga ja till henne 24 timmar. Fy fan alltså! Wow. Oh, de här gick över vägen precis, kolla. Wow. Jävlar vad stora. Damn. Oh, jag ska va. Oj, de kollade den, de kollade. Holy shit. Shit, man stanna brors, vad fan gör du? Ja, men vadå stanna? Kör 50 sen. Sänk farten. Ja. Oh my gosh, Isabel. Två händer på ratten. Ja, ta det lugnt. Isabel, jag försöker göra content till dig nu. Nej, men det här är inte nice. Så du är jätteostabil. Det är jag inte. Okej. Okay. Oj, du lyssnar så jag är glad med. Du lyssnar, du lyssnar. Det är strassnad, du lyssnar. Oj, Bell, du blir... Jag kör redan, Bell. Oh my gosh, Isabel. Det här får inte hända, Isabel. Okej, okej. Shit, vad gör du? Det här är ganska sjukt. Hoppa. Ni vet inte vad fuck som har hänt. För det första, mina fötter luktar shit. Jag har kört 10,5 kilometer. Jag körde 10,5 timmar bil. Jag är helt död, jag fattar inte vad jag snackar om. Vi såg precis norrsken. Vi är i Kobdaris. Jag har glasögon på mig. Vi är helt döda och det här är sjukt coolt alltså. Jävlar. Vad heter det här istället? Blåfjällstugby. Vi är här, Kobdaris. Det vill inte, alltså det här, alltså av vad jag sett nu, vi har bara varit här i en timme, klockan är 10 på kvällen, så är det fett nice. Vad säger norrlänningen? Jag är inte den enda norrlänningen längre. Det är dags idag. Det är dags idag. Ni får kommentera om ni har varit i Norrland. Tjena! Ja, jävlar vad ljus det var här. Du måste sänka isen alltså. Helvete. God morgon! Jag hade eller? Man drunkar med. Alltså skål på riktigt. Nu ska vi köra första, alltså backen. Snowboard kan man inte riktigt. Alltså kolla mina ben. Ja, men ta den. Var är nycklarna? Alltså, det ligger här. Ja, men ta den. Ta den, Danne. Den här? Ja. Okej. I don't know. Ja, vi har fastnat med bilen, hallå ja. Det var ju du som dirigerade mig. Det var det väl. Kom, åk in lite närmare, åk in. Åh, jag skulle bara till ICA. Och så lyckades vi ändå fastna, så wow. Fy fan, så vi ska försöka komma ut nu. Yes! Yes! Aha! Vad gör du så man kan beställa hit alkohol? Nej, det går inte. Kan man inte? Kan man? Åh nej! Aha! Vi tänkte ju supa, eller ja. Eller han är ryss, eller? Det... Vilken ICA alltså. Lanthandel. Förstår du hur sjukt det är? Det är ganska sjukt, det är åt helvete. Alltså de har salami här. Som är gjort på griskött. Nötkött från gris. Nej, vad gott alltså, mini salami. 70 spänn för en ostenbiv nu med mig. Eller? 127 kronor för herrgård. Va? 127 kronor för den här lilla osten. Men det är för att det är original här, Daniel. Ja, men det var dyrt alltså. Den där kommer härifrån.
Okej, ser ni att det är kväll? Vi ska snart ut och åka i backen på kvällen där. Vad ska vi göra efter kvällsåket då? Jag måste pausa musiken. Vad ska vi göra efter kvällsåket? Basta. Vad ska vi göra efter bastun? Nej, vad ska du göra efter bastun? Sova. Hej. Du ska ju göra allt jag säger att du ska göra. Vad ska du göra? Jag älskar dig. Du måste klippa dig själv när du garvar. Du ska inte sova. Du ska bada. Du ska snöbada. Ja. Ja. Nej, det kommer inte. Du ska bara doppa dig i snön. Men det är ju Wim Hof-metoden. Den är asbra. I kallingar. Kanske kommer klippa där igen. För länge sedan. Vad? Isabel sa att jag skulle springa ut. Nej. Nej. Vänta. Vad? Vad? Convenient. Jag filmar. Vänta. Brush. Vänta. Dude. What the fuck gör du för någonting? What the fuck? Daniel. Vad gör du? Det är hårt snö. Alla dansar twerk till den här låten. Tja, hej. Okej, ni vet ju att jag och Daniel har en challenge ihop, så han ska säga ja till mig. Så jag har en liten grej här han ska få göra. Häng med på. Han sitter i vardagsrummet inne på tomat så han får göra vad jag säger. Så. Ja. Jalla. Nej, jag är med. Nej, jag har saknat han. Jag har saknat Bert. Ja, det är din bästa kompis ju. Så du förstår vad du ska göra idag, va? Mm. Ska jag åka hem med Bert? Jajamän, det ska du. Åh nej, det är typ stelt. Det är fett mycket folk. Jag vet, nu är det mycket folk. Du ska visa kebdelis vad du kan. Nej, folk kommer att kolla snett på mig. Åh, jag har som bara köpt nya techbyxor, precis. Jag som vill flexa så. Susanne, jag vill bara säga tack ännu en gång för att du har löst Blåfjällstuga. Blåfjällstugby. Blåfjällstugby, alltså hur nice är inte det här? Kolla, vi har liktarna precis utanför fönstret. Alltså kolla, de bara åker där. Så jag och Bert, vi ska åka ut och köra lite skidor. Hallå ja, Bert. Hallå ja. Oj, Norrland, what up? Är du redo för din nästa utmaning eller? Vi har ju Bertan med oss. Men Bertan syns ju liksom inte när du åker här med hela ditt ståhej. Så jag tänkte att han ska få komma fram lite. Jag ska vara halvnaken. Nej, jag ska vara halvnaken. Nej, fyfan alltså. Fyfan vad kallt. Det blåser här i sommaren. Det är en utmaning alltså. Det är en utmaning. Åka ner halvnaken för ett berg. Ja. Fuck! Åh! Abba! Hoppa! Yes. Det var kallt då? Nej, det är fast kallt faktiskt. Klarade han utmaningen? Det gjorde han med bravur. Med bravur? Ja, det var asbra. Ja, jag ramlade en gång. Gjorde du det? Nej, du driver vart du är. Jag fick med det perfekt. Skönt, Anna, du är så grymt. Klä på dig nu. Oj. Alltså, vi har gått runt och lekat. Nej. Ja. Vad sjukt. Har Morgersen släppt en ny musikvideo? Nej. Va? Jag kommer släppa snart en musikvideo. Åh, vad bra det kommer bli. Det är alltså en parodi på Morgersen. Okej. Okay. Jag är redo. Gott och blandat. Ja. Oh my god. Danne, ja. Vill du åka snowboard istället för skidor? Ja, det är klart. Jag måste säga ja till dig. Det eller... Eller, ja. Ja. Ja, syrran tvingar mig så. Men, du, alltså... Le! Det här är min första gång, jag har aldrig åkt skidor eller snowboard förut. Kommentera, skidor eller snowboard? Mamma, vi kommer inte komma upp. Fast vad det är läskigt. Men Daniel, chilla. Wow! Åker automatiskt höger liksom.
Du får det här att se ut som att jag inte kan ett shit. Visa, nu får du visa att jag kan. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I've been sick. This shit feel right in your face. Yeah. 8500 in my face. Hey, drinking this shit to the face. Flicker and women, two things I don't chase. Don't got a minute to waste. Hejsan, djuret. Jävla gott då. Nej, den labradoden. Ja, är du en hund från Norrland? Gräsnäsa, backa. Vi har hamnat i Storfors, Europas största, alltså största obundna vattenfall. Storfors N. Men man i Norrland säger man Storfors. Nej, Storforsen. Storforsen, men ofta inte ni förkortar. Men du såg ju det, om du skrev Storfors så är det ju någon annan som. Det här är Storforsen. Mm. Ja, det är jävligt fint alltså. Det är fint. Ja, shit. Det är en jättestorfors i Norrland. Bro. Fatta vad nice om de hade low-key kunnat fixa så att man kan komma hit och bada. De fixar alltså vattnet, bam, borrar och shit. Gör en liten trappa, bam, bygger en liten bastu, bam. Så kan du ta cash för det, bam. Alltså sjuka, hade jag ramlat i, ingen hade orkat rätta. Jo, jag hade kastat den här till dig. Jag hade kastat den här för dig. Vi är på Sunes gatukök och de har skriksmål. Jag antar att det är pite. Men alltså det är så här maxat med sås. Jag vet inte hur, alltså det är helt sjukt. Det är så här dubbelkött, maxat med sås och... Vem är som Nörland och lägger hamburgardressing på pommes fritesen? Fy fan vad gott det var. Stockholm, om du ser det här, ta efter. Kommentera om Daniel borde åka runt i Sverige och testa olika mål. Nu pratar om mat i munnen. Men kommentera om han borde göra det. Vi är vid Jonathans norrlänningens skola. Det som är coolt är att de har kameror här. Hur känns det att vara tillbaks till din skola för 20 år sedan ungefär? 20 år sedan, ja. Det är ganska sjukt alltså. Det är fett ångest. Är det ångest? Ja, som fan. Vad heter den då? Kristinaskolan alltså. Fick du bra betyg då? Nej. Jävlar vad hets det var med pingisbordet. Helvete. Alla skulle hetsa sönder. Fy fan alltså, vi har kört 6 timmar från Piteå till Sundsvall. Och vi ska sova över på ett hotell. Våra vänner på Quality Hotel har bjudit in oss för att sova över en natt i Sundsvall. Fy fan vad nice alltså. Och vi kommer få ett riktigt nice rum. Nej! Wow! Hej, hallå! Nej, kom hit. Vänta, kom hit. Vänta, chilla lite. Kolla på, alltså, norrsken. Oj! Oh, nej, va? Skojar du med mig? Jävlar! Ej, det här är nice. I feel I'm in the mood for a switcher. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with... Fett nice. Det här är riktigt nice, alltså. Jävlar. Money that's a sticker. Tsa. Tsa. She picture perfect, so I told him I'm a flicker.